Ja, du vet, rövare, de klär sig i fåraklädsel. Då vi ska härifrån. Han var sugen. Ja. Nu sitter vi på ishotellet i Jukkasjärvi. Det är ett rätt kul koncept. Ja, rätt chill. Det är bara rätt coolt alltså. Startar dag 23 nu. Tidigt. Vi ska in och käka lite fulla. Klockan är 7. Klockan är 7 och kom skjuts ut av Nadja. Hon ska köra sin son Luka till dagis. Och till hon ska till jobbet så att vi får haka på där. Där ja. Nu har vi blivit avsläppta av Nadja här i Moskosel. Moskosel. Eller jag vet inte, ja, något liksom. Väldigt svårt byanamn tycker vi, men det blir väl lättare när man lär sig det. Ja. Vi ska gå lite längre upp för att det kommer en annan väg där så det blir lite större flöde bilar tror vi. Men tanken är väl att ta sig norrut rejält, 2-3 timmar typ. Gällivare. Eller Jokkmokk, vi får väl se. Vi gnagar på som de brukar kallas. Eller hur? Ja, det gör vi. Fan, där vart vi på väg. Vad gör vi? Jag är så bajsig nu alltså. Så att det går. Nu får vi stanna här. Äntligen har jag passerat 2 bilar. Nej, 3 bilar. Ingen har stannat än. Men klockan är bara 8. Så att, bra väder med oss och jag tror att det blir inga problem att ta oss uppåt idag. Skönt även om man blir Attackerad av myggor. så att nu är vi redo för nya äventyr. Kör vi. God dag. Vad händer här då? Det är ingenting. Det är ingenting. Är det fisk som är fiskad idag eller? Nej. Nej. Är det för att få en viss smak eller? Ja. Okej. Är det som har kiosken eller camping? Ja. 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 Mycket folk här nu eller? Ja, nu är det inte någon mycket. Nu har vi alltså träffat 2 män här i Moskosel. Ja. Kanske är det Moskosel. Moskosel tror jag kanske. Ja, men man skulle kunna säga Moskosel. Moskosel, det låter mer international. Men ja. De är så pratglada känner jag. Det kan behöver man inte. Det är tidigt också. Ja, det är tidigt. Ja. Kanske den första kaffekoppen inte kickar in än. Nej. Står vi här på E45, alltså landsvägen upp till Jokkmokk, Arvidsjaur. Och nu har det inte passerat en bil på typ en halvtimme snart i samma riktning som vi vill. Så att det börjar ju bli glest med bilar och gör ju också det svårare för oss som liftar. Men det är bara stå och vara glad helt enkelt. Hoppas att nästa bil stannar. Ja. Och vi ska cykla en mil fram bara till Piteå. Den här bron heter tydligen Burmabron eftersom den byggdes 1943 när det var invasion i Burma. Som ni ser har vi ju Pite älv här. En av Sveriges få orörda älvar. Och det rinner på rätt friskt kan man säga. Ja, kolla ner där. Men får jag säga, hälsa mamma. Varför då? Jag prövar ett stunt. Det kan vara det sista du gör.
Ja, hur kändes det där? Nej, det här var lite läskigt faktiskt. Men jag älskar att klättra på saker. Det där var högt alltså. Ja, det var ruskigt högt, men det är mäktigt när man står där uppe. Lite det alltså, när hjärtat slår lite extra och man liksom står bara Nu får jag verkligen fokus på att inte göra någonting dumt här uppe. Många skulle nog säga att det är dumt att bara klättra upp på en sån här båge. Och jag kan väl till viss del hålla med dem. Sådär ja, nu har vi stått här någon timme och inte fått någon större lycka. Alltså man får tappa humöret liksom, det är väl det. Ja, idag går det trögt. Men ja, tills dess är det bara att vänta tills den rätte dyker upp så att säga. Nej. Här blir vi kvar ett tag till du. Ja, det är bara så att vi får börja så här, lite spexa. Det funkar nog. Det är fan helt, det går inte bara segt utan det är helt stopp alltså, vi är strandsatta här. Om man inte får skjuts på ett tag så drar det ju ner energi. Man blir trött, man blir lite frustrerad. Det regnar inte så det är nu man tar till vårt motto. Det är göddigt ändå. Det är göddigt ändå liksom. Ja. Alltså, trots att vi inte har kommit någon vart så är det liksom... Vissa dagar är det så här. Då vi ska härifrån. Han var sugen. Oj. Shit vad han var sugen. Här har du gammal. Ja. Vi ska norrut faktiskt. Ska du det också? Ja, får vi åka med? Fan vad gött. Ja. Jag älskar dig. Jag vet inte vad det heter, men jag älskar dig. Vart är ni på väg? Norrut. Tjena Robin. Tjena Johan. Vi ska till Treriksröset. Jajamän. Vart ska du någonstans? Oj. Johan har räddat oss. Han har ingen kommentar. De var inte så tydliga. Nej, där just det. Ja, där passerar vi polcirkeln. Yes. Och vi glider sakteliga in i Jokkmokk som ska vara ett samecentrum här uppe i norr. Och vi bränner nog förbi, eller vad säger du Johan? Ja, men då har du ätit på idag nästan? Nej, vi har inte det. Nej. Vi käkar frukost vid 7. Ja. Vad vi äter jag. Är du hungrig? Ja. Ja. Bjud på lunch i Jokkmokk. Oj. Hör ni? Det blir lunch i Jokkmokk. Jävla hungrig. Svart det var gött. Det är så jävligt gott med mat när man inte käkat sen. Allt blir lite frukost när det har varit en liksom dålig dag i början liksom. Sen kommer en så här räddande ängel och bara plockar upp det. Ja, vad man inte vet eller kan tro är att vi är på väg mot Sveriges mest kända turistlandmärke nästan. Är det så? Ja, det skulle jag säga. Ja, vi är på väg till Jukkasjärvi ishotell som grundades 1989 och varje år sedan dess har det byggts om på något sätt till en ny skapelse. Vad som är extra intressant i år är att man nu har ett året runt upplevelse. Även på sommaren så finns det ett ishotell som är mer permanent och där man kan ha en lyxsvit och götta till sig och chilla. Och hur riktigt. det funkar så här mitt på sommaren vet vi inte riktigt. Nej, men vi åker dit och tar en kik tycker jag. Ja. Se vad som händer där. Johan här var också sugen på att kolla in hur det ser ut, eller hur? Ja, fan. Gå in där och se vad vi kan göra. Om de kan ge oss ett rum. Vi har ju Ja, det inte är fixat. kul. Hur gör man för att inte få urinvägsinfektion i sådana ställe? Har de tänkt på det ens här inne? Vi får fråga. Vi ska fråga i reception.
Så när man väl har köpt inträde så har vi möjlighet att se den här rummen helt enkelt. Och guidade bilplussningar. Okej, och vad kostar inträde då? Då kostar det 295 för vuxna och sen om man är studerande. Och sen vi har alltid personal där ute medan hotellet är öppet. Okej. Nu är det så här att vi har inga pengar. Om man kan få en tur in bara, en snabbis på att kolla. Jag är ledsen, men... Det går inte. Det går inte. Men efter klockan 6 har ni möjlighet att gå till isbaren utan att restauranten. Isbaren? Vart är den då? Det är i samma byggnad. Aha, Så okej. det kan ni däremot Ja. göra. Okej. Ja, men då tackar vi. Ja, men tack Japp. själva. Ha det bra. Hej. Hej. Hejsan! Hejsan. Vill ni in och kika? Det skulle vi vilja. Ja, har ni biljetter? Nej. Det är så. Där man köper först biljetter i receptionen eller i shoppen. Okej. För det är så här, vi har en liten specialfråga. Okej. Och se det och sen springa ut igen. Ja, då är vi inne i isbaren i Jukkasjärvi ishotell. Så här lite snyggt när man andas och det kommer den här kyliga Luften och det är -5 här inne. Det är en fashion. Och det är ganska cool kontrast här. Om man kollar utåt så har du vattnet. sommar. Ja, men det här är ju... Sitter vi på ishotellet i Jukkasjärvi. Det är ett rätt kul koncept. Ja, det är rätt chill. Det är fan rätt coolt alltså. Hur många gäster har ni här då? Till exempel ikväll. Nu på så 50, 60. Boende då? Boende, ja. Hela grusplanen här utanför, framför. Det är där den Aha. byggs upp sen. Så den byggs upp nu i november ungefär. Då börjar den riktiga om man säger så. Hur lång tid tar det att bygga en sån grej? Det beror helt på vädret. Det beror helt på hur kallt det är. Men en månad kanske? Har liksom global växthuseffekten påverkat? Här? Ja, det har den gjort. Det har det. Det har varit I år- svårare. Ja, det har det. I år har det varit en väldigt varm vinter. Så det har ju börjat smälta. Där i januari började det smälta lite grann redan. Så det gick från -15 till +6. Och sen dagen efter var det -25. Oj. Så det har gått upp och ner. Vad gör man då en sån dag liksom? Det finns inte så mycket att göra. Jag bara hoppas på att det blir kallt. Och att det inte fortsätter. För om det fortsätter så varmt i några dagar Du måste ni evakuera? Eller? då kan det hända att vi måste stänga hotellet ifall det börjar smälta för mycket. Så det är helt olika. Jag ska slicka på isen här. Det måste man göra när man är på ishotellet. Det är ju en sån här typisk grej. Nej, hände inget. Vad smakar det? Det var gött. Vatten typ. Härligt. Härligt. Men då drar vi mot Kiruna. Ja, vi gör det. Sådär som du alltid säger. Nu har vi hamnat i Kiruna tack vare Johan. Tack så mycket för skjutsen. Ja, men lugnt. Nu tar vi våra väskor och vi drar väl in i centrum kanske. Ja, kika läget. Och sen ikväll kanske vi ska testa couchsurfing som är en ny grej som vi har hört talas om. Ja, vi har langat ut lite requests här ikväll och inväntar svar helt enkelt. Ja. Och regnet följer oss idag med. Ja, det gör det. Vi har klarat oss ända vägen hit. Och vi har ju inget boende klart än och vi hoppas ju på att få svar från de 5 som vi har skickat ut här nu. Annars så kan det bli lite risigt ikväll tror vi. Ja, musikscenen här i Kiruna är brännhet. Vi har The Dead Cobras och Grave of Guts som kommer att spela lördagen den 28 i första Januari då. januari. Är det nästa år eller? Vi var inne på turistcentrum där och såg era folder. Just det. Att ni var och så googlade ut att ni var första foodtrucken här i Kiruna va? Wow, ja vi var första foodtrucken. Ja. Hej är ju, alltså har ni varit i USA någon gång? Ja. Philadelphia cheesesteaks från Philadelphia. Alltså kött och bacon i en grillad baguette. Okej. Och så har vi gjort det på svenskt vis.
Så vi lägger sovas, alltså ren eller älg. Oj! Och bacon i en grillad baguette med smältost och grillsås. Och då blir alla glada och lyckliga. Och så har vi gjort olika storlekar där. Och så har gruvan börjat gilla det. Och så kommer de där arbetarna upp från mörkret. Man måste bli mätt. Man måste bli mätt tydligen. Hur många är det som jobbar på LKAB då? Det är 1000 personer här i Kiruna. Och så Svappavaara, 4000. Luleå, men de har bara kontor och Narvik. De är ju på, ja, det är på 1300 meter här under oss. Ja, vi såg det inne på Folkets hus där. Man kunde kolla under. Men du jobbar ju där nere. Hur lång tid tog det att köra ner? Va? Åka ner? Ja. Pendla till jobbet lite. Nej. Man måste bromsa hela tiden för det lutar. Vad heter du förresten? Jag heter Sebastian. Sebastian. Sissi. Sebastian och Är Sissi. ni ihop? Ja. Och vi har varit ihop i 10 år nu. Som jag trodde om det här stället när jag googlade killen, eller på, när man kollar på foldern, att det här är en kille som... Han ser god ut Han liksom. ser ut som han kan hjälpa till. Nu är det så här. Gillar ni barbecue? Ja. Ja, men då kör vi kombinationen direkt här. Får vi se om ni tycker den är god. Arctic Philly cheesesteak baguette. Och som ni ser så är det ju fantastiskt ut. Första tuggan. On spot. Väldigt gott. Väldigt gott. Fantastiskt. Bland det bästa jag käkat på resan. Ja. Ja, men nu. Oj! Oj! Men nu har vi faktiskt fått svar från en av dem jag skickar couchsurfing-meddelande till. Ja! Per! Så nu ska vi testa couchsurfing. Det är första gången för min del faktiskt. Ja, Det ska bli trevligt. jag har ju kört ett par gånger innan. Och det brukar vara ganska lyckat. Vi kommer till vår couchsurfer-host Per på Minkvägen 5 där vi kommer att spendera vår natt ikväll. Här har vi han. Tjena Per. Hur är läget? Det var bra, hur själv? Jo, det är väldigt fint. Vi var glada att du svarade så kvickt. Ja, på så kort notis. Hur har resan gått så här långt? Det har gått bra måste jag säga. Har du funnits på couchsurfing då? Februari tror jag. Februari? Ja. Hur många gäster får du då? Alltså, nu är det förfrågningar varje dag. Det är det? Så man måste ju tacka nej tyvärr. Ja. Ibland. Just det. Går vi in här hos Per. Yes. Och som sagt, första gången vi testar couchsurfing på den här trippen. Och första gången för mig officiellt. Så att... Jag har ju varit en del av det communityt 1,5-2 år och haft ett par gäster. ett par gäster hemma, ja. Och det är ett kul sätt att träffa nya människor och folk som gillar att resa framförallt. Ja. Och träffa likasinnade. Hej alla där hemma i Sofforna. Då har dag 23 gått av stapeln. En dag som gått lite upp och ner kan man säga. När vi övertygade hon som stod där och vi la fram det lite som att nej, men vi kan man bara få in 5 minuter liksom. Det låter så enkelt när man säger det så. Och jag tror det var det som fick henne att bara vi kan springa in alltså. Ja, för först gick jag i receptionen och frågade om jag kunde komma in. Då var det nej. Då var det så här, ingen snack, det var nej. Det var ganska direkt. Jag får komma in gratis liksom. Jo, men det gjorde, det var lite så här lallade kanske. Lite oseriöst. Så att det är viktigt att man förs med orden, absolut, tror jag. Och det har vi också lärt oss ju. Men sen kom vi upp till Kiruna. Tog en liten lov. Testade vi på det här med att couchsurfing. Couchsurfing, ja. Jag sa att det är kitesurfing. Kitesurfing. Det är en helt annan grej. Som vi inte har testat någon gång på resan. Per nappar ganska så snabbt på den. Och det är vi jätteglada över. För då var det lite så här, det problemet ur världen. Ja. Nu såg vi. Godnatt. Godnatt.